står här framför Ostindienfararen, där fartyg som har kommit till Göteborg, dess besättning och kasshumor ska mötas i en kamp över älven i dragkamp. Det ser kallt ut. Gordon Krutpung, vad tror du om möjligheten att vinna dragkampen här idag? Oj, oj, oj. Så mycket muskler som vi har i det här gänget. Vi kan aldrig misslyckas. Och så har alla tvättat sig riktigt ordentligt i alla skrever och hörder. Ja, så är det. Reglerna är att den sista man. Vem är ankaret i gänget? Du är ankare. Men då, det tror vi har 100 meter grepp så det räcker runt då. Är det Timo? Här har vi ju våran kanonkula. Och så tejpar vi fast han längst bak på snöret. Och då går det inte att dra sen. Jag har kommit fram till att Kass humor leder ganska överlägset. Nästan 100 kilo tyngre än bönderna. De ligger på 760, bönderna 675 och sjöbusarna 630. Vi har motståndarlagets ankare här. Ser väldigt fint ut det med. Vad heter du? Robert Rydberg. Robert, vad tror du om möjligheterna här att, i den här tävlingen? Ja, de är goda. Jag har ju mutat dem. Okej, okay. Är det med öl då som jag ser det borta eller? Känns det? Jo, det känns bra. Linus? Ja? Vad är det? Fan, skitsamma. Billgranat, hur det går det? Hur är det? Det är som på julafton. Publiken hjälper till och räknar ner. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Kan du berätta hur det känns just nu? Det är bra. Vi har första man nere, andra. Det är tjock. Gud, pojka! Ja, vi är kungar! Ja! Vi har precis fått ett avbyte här. Förstärkning lite innan bondeutmaningen. Vad tror du? Kommer du bidra med något? Ja, lite kanske. Väger väl en 140 kilo muskler så. Det gillar vi. Det gillar vi. Det tycker vi är bra. Ja, det känns lugnt. Det blir lätt det här. Det blir lätt. Spolen, nu står jag borta vid motorgården där borta för fan. Hur känns det här? Det ser tungt ut, Andreas. Ja, det ser ut som att du håller på att åka ner i vattnet. Fan, Bill, vad fan är... Vi har ju det tunga kvar borta, som sagt. Det växer inte aloe vera i det vattnet. Jag trodde jag var smart och tog 3 varv med repet runt armen så jag skulle kunna ha extra kraft. Men eftersom vi hade 5 meters släpp på repet så när jag och Simon hade all kraft kvar där när alla flög i, då fick jag alla deras 600 kilo över armen. Det gjorde lite ont. Han ser oförskämt glad ut på gränsen till ful, måste jag säga. Hur känns det nu?
Ja, det känns jävligt kast. Ja, det känns bra. Det känns bra. Ja, men ja, ni gjorde ju en fantastisk insats får man väl säga. Ja. Och ja, det gick som det gick. Ja. Bara att tacka och bocka för att vi fick se oss besegrade. Du förstår ju att han är ju väldigt stor den här pojken. Du förstår att han kan dra lock och länka och pank och länka. För det är väl vad du får, panka eller? Ja, det är rimligt. Ja, hissen går ju tyvärr inte ändå upp varje gång. Nej, tyvärr inte. Nej. Vi tog ju sjöbesättning här borta. Men det var ju därför vi kom hit. Ja. Har du några slutfasande ord? Alltså, vi skulle ju inte börjat med detta egentligen. För det gick ju bra första gången. Ja, det gjorde det. Sen så bytte vi sida och då blir det ju fel. Så att vi drog åt fel håll. Och motvind och öga i solen och sånt. Ja, ja. Och de hade ju spänt rep. Det hade ju inte vi då, så det var ju inte så lätt. Ja. Då, jag pratar i telefon. Ja, hörs nästa år.